köpt mig en termos. Jättefin, tills jag slog i kaffe, då gick den ut i tusen bitar. Då ringde jag ner till Hakan, så kallas han som har affären. Som så här: min termos är sönder, finns det någon garanti på såna? Jag sa det, Hakan, mycket grovt och mycket långsamt. Han talade väldigt långsamt och grovt. Var den röd, min gosse, så får du vara utan. Men var den grön, får du en ny. Han bytte nämligen bara ut gröna saker. Jag så här till Hakan: jag känner stor sorg och försakan, så att säga. Termosen var grön som sommarens gräs. Det var så poetiskt så han började gråta. Röst sa han: du får två nya termosar, jag har några liggande här på lagret som jag har fått ut försäkringspengar på, och de är gröna båda två. Termosar som är så röda, de får man inte byta, men gröna termosar, de får man byta, byta, byta om man vill, om man handlar hos Hakan, vill säga, i Målilla.